Hej, välkomna till Perspektiv. Och här sitter, jag är väldigt glad att kunna presentera min panel, eller vad man ska kalla er för. Ni är mer än panel, ni är mina deltagare verkligen idag. Medarbetare, Katarina Gospic, hjärnforskare. Mm. Och Marie Göransson, skådespelare. Och Åsa Bäckman, välkommen hit. Du är biträdande kulturchef på Dagens Nyheter. Lång titel. Mm. Och en mycket läst, inte minst av mig, kolumnist. Du skriver så bra kröniker. Mm. Men det här skulle kunna vara ett ämne som jag tar upp nu. Jag tänkte faktiskt testa det på er. Mm. I en av dina kröniker, för du är en sån där iakttagare väldigt mycket. Ja. Inte minst. Vad skulle du säga? Män och kvinnor, ja. Nej, men jag har funderat på, nu är ju MeToo, det är en oerhört viktig och allvarlig rörelse, debatt kring det här. Men i det här så hör man hela tiden män som säger, jaha, nu vågar man inte flirta heller. Och då har jag tänkt, och det står för mig, men gjorde de det innan då? Mm. Jag tycker inte vi är så bra på det i Sverige. Vad tycker ni? Alltså, å andra sidan kan man väl säga, hur jävla svårt ska det vara att flirta på ett sätt som folk som kvinnor inte kände sig trängda av? Mm. Eller hur? Det är väl inte så svårt att komma klura ut det, tänker jag. Nej, är du bra på det? Ja, jag tror att jag är nog ganska bra på det. Mm. Mm. Ja, jag tror att jag är ganska bra på. När man flörtar så ska man ju tala om med flörten vad den innehåller, va? Hur långt man tänker gå med flörten. Den ska ju inte vara en för grov flört för det första. Sen kanske man inte ska flörta för grovt om man har sin partner med sig. Det Nej. Kan också missförstås. Mm. Men ett möte mellan fyra ögon är väl inte så dumt. Och det är vi ju inte särskilt bra på, tycker jag. Varken män eller kvinnor i Sverige. Och varför tror du att det är så? Livrädda, tror jag. Antingen pang på rödbetan eller också ingenting. Lite så känns det. Vad var boktiteln? Vrålstark och skiträdd. Ja. Passar ganska bra i det här, titeln på din bok. Men alltså det här att man bara håller blicken, det är inte så lätt. Nej. Ser man att många människor vacklar ju och vänder blicken och vänder undan blicken. Mm. Och det tycker jag är ganska kul om man ändå ska komma in som hjärnforskare. Att när man liksom tittar in i någons ögon så kan det trigga vår känslostruktur, amygdala, som gör att vi känner att det här är obehagligt. För att det är också den som bygger upp vår personliga bubbla. Mm. Däremot, så om vi tycker om någon, så frisätts ett ämne som lindrar den här ångesten. Så att då handlar det ju också om att vi måste börja spela på att få den andra människan att känna sig trygg. Mm. Och jag tyckte att du uttryckte det så fint, att det handlar ju om ett samtal och att ge någon annan människa en uppmärksamhet på ett snällt sätt. Så hur gör du då själv? Nej, men är du bra på det? Ja. Är det? Jag är ju så trevlig. Nej, jag skojar. Ja, men det är en sak att vara trevlig, men det andra är ju en annan dimension i flirten. Jo, men det handlar om, det är ju att man liksom tittar på någon, man ler, man är glad, man börjar prata. Och man kan ju prata om precis vad som helst. Och de som säger så här, men får man flirta nu, apropå MeToo, så handlar ju en flirt inte om att man ska ta någon på bröstet eller nypa någon i rumpan. Utan det handlar ju just om det här glada, härliga samtalet och att man får den här uppmärksamheten. Precis, för det håller jag helt med om. För det är ju liksom inte bara så här ren sexualitet. Eller det är inte alls bara ren sexualitet. Nej. Utan jag tycker att det är just något sånt där härligt flow som man kan få på ett pratsätt med någon. Men det är inte mycket jag är otroligt ögonen. Attraktivt. Är det inte mycket ögonen? Jag tänker alltid att det är ögonen mitt över ett rum, på en gata där plötsligt som möts blickar. Och så. Initialt. Men sen är det ju så mycket annat. Mm. Det är liksom möjligen första trevare. Liksom. Men sen är det, tycker jag, språk tycker jag är ett av det mest attraktiva och erotiska som finns faktiskt. Hur menar du då? Ja. Nej, men ett samtal, det tycker jag, att känna sig sedd av någon. Mm. Och om man nu pratar om det här med att någon som frågar en, någon som är intresserad av en, hela den där, det samspelet är ju enormt så här, livgivande och härligt. Men där är ju, förlåt, kvinnor väldigt bra. Man sitter på en middag till exempel. Det är ju få herrar som frågar. Det är kvinnorna som frågar hela tiden. Frågar man någon man som har suttit, vem satt du med? Ja, ingen aning. Ja, men du vet väl vad hon gjorde? Nej. Hade hon några barn? Nej. Vad pratar ni om mig? Alltså det där är ju återkommande hela tiden. Kvinnor är ju väldigt bra på att fråga. Precis, och det är helt avtändande det där. Man blir ju, alltså, när man sitter bredvid någon på middag som inte ställer frågor tillbaka. Verkligen.
Man kan, jag tycker man kan låta fråga fem frågor kanske. Sen så ska man bara lägga av. Mm. Ja, jag hörde en kvinna som satt bredvid man hela kvällen och han bara pratade om sig själv och sen sa hon, vad trevligt vi har haft. Kan vi inte ses igen? Nej, sa hon. Det vill jag absolut inte. Men du gör det ännu värre. En känd författare som sitter bredvid en kvinna en hel middag och hon frågar och frågar och frågar. Och sen till slut så frågar han äntligen en fråga på slutet av middagen. Och då säger han så här, vilken av mina böcker tycker du är intressantast? De träffades aldrig mer. Nej. Hör ni? Nej, det måste vi fråga dig. Jag skyddar mina källor. Ja, gör det. Hör ni, det var en liten start bara. För nu har jag också bjudit in en gäst idag. Och det är Jan Eliasson som har en lång meritlista. Här ser vi honom i FN med Ban Ki-moon, FNs tidigare generalsekreterare. Och han var själv, vice generalsekreterare i FN. Nu är han hemma och jag tänkte att vi ska prata med honom. Ni får ställa vilka frågor ni vill, men här alldeles strax så kommer han. Ja, nu har vi lämnat utrymme för dagens gäst som är Jan Eliasson. Välkommen hit, Jan Eliasson. Diplomat hela sitt yrkesliv, nu senast vice generalsekreterare i FN. Ja, och ja, det har varit väldigt mycket. Jag kunde sitta här och rada upp alla dina titlar. Påminnelse om min ålder. Välkommen hit. Tack så mycket. Välkommen. Och du är omgiven här utav nyfikna personer. Mm. Det här bordet påminner om säkerhetsrådets bord. Gör det det? Ja, det, men det känns så bra. Säkerhetsrådet behöver ju nya permanenta medlemmar. Ja. Det är fem medlemmar. Jag tycker det här är en ganska bra information. Okej, vad roligt. Ni får gärna spontant börja och ställa en fråga till honom. Vad tycker du om flörten då? Det var mycket användbart i alla relationer. Alla mellan alla människor var lite öppen. Och, och lätta samtal skapar en varmare atmosfär. Men det är klart, ibland kan det missförstås. Och jag lyssnade på lite grann på ert samtal och förstår att man alltid ska se var gränserna går. Och det behöver inte missuppfattas. Jag har en tendens ibland att röra vid människor, det ska man akta sig för. Nej, men det får du. Fick jag det? Ja, men det är klart att man får. Det är ju inte det det handlar om, att man inte får, utan det beror på hur. Nej, men jag tror det ännu värre är väl att det blir en kyla och ett avstånd i relationen mellan människor överhuvudtaget. Men om du rör dig i en sån här diplomatiskt samtal med någon så där, är det bra? Ja, i Iran får man ju inte hälsa på en kvinna och de får inte hälsa på mig, till exempel. Så man gäller att kunna de här reglerna? Nej, men man ska vänta lite grann också. Det får liksom värma upp på ögonkontakten. Hörrni, jag tänkte faktiskt att vi skulle ta någonting som jag tror väldigt många människor sitter och grubblar och funderar över. Har gjort en längre tid, men framförallt efter i måndags. För i måndags så såg det ut så här när ordförande i FNs klimatpanel kom ut och förklarade hur oerhört allvarligt läget är i världen just nu. Limiting warming to 1.5 degrees is not impossible, but will require unprecedented transitions in all aspects of society. Third, there are clear benefits to keep warming to 1.5 degrees Celsius compared to 2 degrees or higher. Every bit of warming matters. Det var ju ett väldigt allvarligt budskap. Och det är siffror och jag vet inte vad ni känner, men man sitter hemma med det här i famnen på något sätt. Vad kan man göra? Ja, berätta för oss vad vi ska göra. Enkelt. Nej, men alltså, en vanlig människa som får det här i ansiktet, vad gör vi? Ja, först ska man tycka veta vad problemet är. Och det är alltid svårare att se ett problem som är en långsam process. En katastrof, ett krig. Det är så påtagligt och det är nu. Men det här man tittar ut över havet och det är blått och himlen är blå. Vadå? Det är väl ändå inte riktigt relevant. Så därför är det bra att man lär sig vad frågan innebär. Och för min del har jag ju levt ute i de här miljöerna. Jag har ju sett faktiskt havsnivåhöjningen i Burma, Bangladesh och i Vietnam faktiskt. Sett hur människor flyttar redan nu på grund av havsnivåhöjning i de här lågliggande platserna. Och sen har jag varit i Afrika och i Chad och i Mali. Där jag har sett hur förött och uttorkat landskapet är, hur folk tvingas flytta. Och sen har jag varit i flyktingläger och sett nöden, men också något som
verkligen påverkat mig väldigt mycket. Unga människor som inte får gå i skola. Några som kom från Aleppo. Man uttryckte uppfattningen att det var synd om er som var tvungna att leva med bombningarna. Du säger föräldrarna som tre barn. Det var inte därför vi lämnade. Det var därför att våra barn inte gick i skolan. Det var tortyr att ta dem hemma och se att de inte fick gå i skolan. Så om man tar till sig de här bilderna som ger någon slags kortsiktig reaktion. Så man glömmer horisonten och det blåa vattnet och säger det här är vår framtid. Och sen ett ord som jag tycker är otroligt viktigt nu, det är ordet ansvar. Vi måste ta ansvar nu för vad som händer närmaste 20-30 åren. Vi har chansen att vända nu. Det finns sådana här tipping points som det kallas, som Johan Rockström, vår egen forskare. Men du, hur gör man då? För jag tänker bara på, för jag satt på någon middag här förleden och då satt jag bredvid en kvinna som sa att hon var på väg till Hongkong på en 3 dagars resa för en shoppingtur. Ja. Då undrar jag så här, tror du att man kommer göra sådana resor om typ 5 år? Nej, jag tror inte det. Nej. Jag tror inte det. Jag tror det känns så oerhört felaktigt. Jag tror att det blir som rökning. Men du tror att det blir det. Så verkligen? Att jo, men det är så stötande, oerhört stötande. Jag märkte när jag var i FN så frågade jag alltid, är det nödvändigt att åka till den här konferensen? Kan vi inte ha ett till... I början när jag kom då till FN så var det telekonferenstelefon. Mm. Men sen fick vi dessa fantastiska videoanläggningar som man kunde trycka på knappar. Så hade man 15 personer i olika delar av världen. Oj, vad skönt att slippa släppa ut koldioxid och spara pengar. För att jag bara tänker, för det kan man ju brottas med i sitt eget liv, att man tänker man har ett liv och man vill se så mycket som möjligt under det livet. Det är väl det som folk alltså att man det är någon så här glidning mellan vad man själv längtar efter och någon slags känsla för vad världen egentligen behöver. Eller hur? Och jag tänker på mig själv. Jag kan vara så här, jag har ingen bil. Och då märker jag mitt sätt att klara det, att jag tänker så här, jag har ingen bil. Alltså har jag rätt att göra det och det och det. Men jag tror alla har sina egna sätt liksom att försöka komma förbi den här liksom insikten att vi faktiskt måste ändra vårt liv totalt för att det här ska gå. Och hur kommer man till rätta med det? Hur får man liksom... Ja, men jag förstår precis vad du menar. Jag brukar säga att man måste ha rötter i livet, men man måste också ha vingar. Mm. Och hela mitt liv var ju... Jag gick in i flottan, jag gick in på UD och jag har varit... Faktiskt per flyg oftast besökt nästan 100 länder. Mm. Men i tjänsten vill jag väl säga. Ja, men hur ska man liksom få människor då, tänker jag, att inse att en hög levnadsstandard kanske är bara en slags förändrad levnadsstandard? Min största oro handlar faktiskt om... Jag läste en artikel i Washington Post som kom i slutet av september. Och där erkänner Trump-administrationen att det finns ett klimatproblem och att vi kommer se en 7-gradig temperaturökning i Fahrenheit motsvarande 4 grader fram tills år 2100. Så att de erkänner problemet. Samtidigt så skriver de så här att ja, vi kommer fortfarande inte ha några skatter för fordon eller försöka tvinga hur ska man säga, samhället att göra någonting. Och vi vet också att våra åtgärder som vi gör just nu, det vill säga inga alls, ökar utsläppen. Men vi bryr oss inte riktigt. Mm. Och det här är redan bestämt i alla fall. Planeten går mot sitt öde. Och hur ser du på det? För att visst att man kan prata om den lilla människan och att vi kan göra någonting varje dag. Men någonstans så handlar det här om att det finns beslutsfattare idag som är väl medvetna om det här problemet. Och man gör ingenting på den här högsta politiska nivån. Och hur ska man komma till rätta med det? När ska liksom planetens intresse komma före de här ekonomiska incitamenten? Ja. Var inte det precis det som hände i Bryssel nu? De fick kompromissa till 35% minskning istället för 50% som Sverige ville. Nej, jag vet inte. Jag tror man måste göra en avvägning mellan väldigt allvarliga varningar, men heller inte låta de varningarna leda till handlingsförlamning och passivitet. Stäng av tvn, stop the world, I want to get off. Alltså, man måste vara medveten om världen som den är, men man måste också vara medveten om världen som den borde vara. Och vårt jobb är att minska klyftan mellan världen som är och världen som borde vara. Och det finns saker vi kan göra redan nu. Mm. De här FNs utvecklingsmål som jag var med och förhandlar, 17 mål, det är faktiskt en vägkarta, en,
en verktygslåda för att komma till rätta med de här frågorna. Transporter ska energi, bostäder, jordbruk, allt. Fast program. Det räcker ju inte. Jo, det räcker om vi alla gör det på en gång. Inte bara regeringar och FN, utan företagen, civilsamhället jobbar, universiteten, forskningen. Precis. Oerhört viktig. Det går att vända kurvan. Vi måste vända den här kurvan och gå ner till 1,5%. Och hur gör man då när de när en så stor makt inte tar till sig det här? För att återigen, vi har den här informationen. Det är ingenting nytt det vi sitter och säger i de här olika siffrorna. Vi vet det här. Men varför sker det då inte på den här högsta politiska nivån? Varför bryr sig inte en sån stor makt om det här problemet? Varför gör de ingenting riktigt? Trump och andra som inte gör någonting, de bygger på att förenkla världen och förenkla problemen. Mm. Det är inte så svårt som tror. Jag har ett enkel lösning. Och pekar på att det inte behöver krävas så mycket offer. Och det tyvärr visar det sig nu i dagens politiska värld att det lönar sig. En av de mest ruskiga fenomenen just nu, det är vad som händer i Brasilien. Mm. Om han kommer till makten, denna man, det finns ett antal ting som är fullständigt obegripliga. Men en av dem är att hans roll för miljön, med tanke på regnskogarna och Brasiliens storlek, är oerhört viktig för klimatfrågan. Mm. Så det politiska livet måste kopplas till realiteterna. Mm. Och medborgare, väljare och andra måste ställa stenhårda krav på ledarna att se verkligheten i ögat, att inte ljuga om den. Mm. Men jag tänkte på det, så det är risk också att man förlamas av de här stora, obegripligt det är det som stora frågorna. Kan tänka mig den enskilda människan ute i landet som sitter och lyssnar nu säger, vad kan jag göra? Mm. Och det måste ju ändå vara viktigt vad jag personligen också gör. Ja, absolut. Inte bara att man vänder sig direkt. Det är klart att det är det största, men som enskild, som familj. Mm. Vad ska jag göra? Vad tycker du att vi ska göra? Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Mm. Och det är allt från sopsortering till vilka livsmedel du tar, vilka resor du företar dig, vilka krav du ställer på produkter som du tar från hyllorna i affären. Det är, överallt så är det en verklighet omkring det som påverkar denna situation. Vi i den rika världen, vi skadar ju miljön oerhört mycket mer än de i de fattiga länderna. Men både jag och ni, för att det är också så att det kokar oftast ner till pengar. För att är du fattig och kan tjäna pengar genom att till exempel bespruta dina fält eller odla någonting som är på ett väldigt dåligt sätt, men det gör att du som liten individ kan överleva över dagen, så är det ju faktiskt det människor gör. Och kollar man på de här stora utsläppen, det var till exempel en röd algblomning nu utanför Florida som dödade liksom, över 200 ton fisk. Samtidigt när man läser om rapporteringen i vissa medier kring det här så pratar man bara kring kostnaderna. Så här, oj, nu förlorar vi jättemycket pengar för att turisterna inte får en bra semester eller nu kan vi inte fiska och äta den här fisken och sälja den. Men man kan ju se ändå, tycker jag, att företag som inte är miljömedvetna, de har ju svårare att bli trodda och uppehålla ett varumärke. Det är i och för sig inte så, det är Sverige och vissa länder som har det. Men det känns ändå som att man inte skulle vilja köpa aktier längre i företag som bidrar till en sån här massförstörelse. Det är en förändring som har skett. Det är att företag ser att hållbarhet och klimatmedvetenhet är inte bara the right thing to do, den rätta saken att göra, utan det är också upplyst egen intresse. Mm. Företaget vinner på detta på sikt. Det kommer helt, så mer och mer tror jag det kommer bli ett värde i detta, förutom att någon sa att vi kan inte få de bästa begåvningarna att jobba i våra företag om inte vi har en bra etik, om inte vi har bra hållbarhetspolitik. Men får jag fråga dig bara, förlåt, hur har du sitter ju med krig eller du har suttit i FN och så vidare, där det går ibland två steg fram, ett bak, ibland tvärtom. Hur upprätthåller man ändå en optimistisk syn? För om man inte har den, då tror jag blir det här lite uppgivna. Mm. Ja, det är jättefarligt. Jag försöker alltid vara optimist, i varje fall ha en handlingsplan. Men numera är jag en bekymrad optimist. Ja. Mm. En mycket bekymrad optimist. Mm. Så jag måste nästan lyfta mig ibland när jag ser mörka mål runt om och peka på en väg framåt. Alva Myrdal, en av mina idoler, hon sa, när någon sa till henne att total nedrustning är omöjlig, då tittade hon på unge mannen i fråga och sa, det är ovärdigt att ge upp.
Ja, bra. Och det får vi heller aldrig göra. Alltså det, och vi har chansen nu, jag vill säga det. Till, om inte vi svänger den här pendeln inom de närmaste 4-5 åren så missar vi chansen och riskerar närmast de här tipping pointerna. Mm. Dover Clipper. Och det får vi bara inte göra om vi ska känna ansvar för våra barn. Men det handlar faktiskt inte om barn. Det handlar om att det här händer nu. Det ligger framför hela min framtid. Så att det är också det som min generation och alla generationer som kommer efter. Det är ju faktiskt vi som redan har ärvt det här. Och det är det som gör mig upprörd. Att de ekonomiska incitamenten styr fortfarande världen. Även om det finns en optimism. Men vad ska vi göra nu då det, här? Det är lite min fråga till dig. Men du fick några praktiska investeringar. Och sen så måste vi ha ledare som får ställas under tryck. Men du kan aldrig trycka på Trump. Vi måste ju veta vad vi ska göra här eller också. Eller de stora företagen. För att det är ju på något sätt de som bidrar också till de största förändringarna. Du är länge. Men jag tänker på som journalist som du sitter och arbetar. Nu har ju DN börjat arbeta med den här frågan väldigt mycket. Men det finns ju en risk för avtrubbning också. Att man till slut, tror jag, som vanlig medborgare känner det är ingen idé. Vad hjälper det att jag sorterar sopor? Nej, men jag tror att det handlar om liksom hur man gör det. Om man lyckas göra på ett, att man diskuterar på en slags inspirerande sätt. Då tror jag bara att människor blir otroligt lyckliga. Därför att jag... Vi har ju ändå, om man bara tar MeToo som exempel, så kan man ju säga att där låg någonting under ytan och så plötsligt får man som ett så här globalt fenomen som går över hela världen och så höjer man plötsligt medvetandet. Mm. Man längtar nu efter att vi ska få något liknande med klimatet. Att något, vi måste få kanalisera liksom vår oro och att det också ska komma en så här våg som gör att det blir liksom en slags medvetandehöjning över hela världen. Så snabbt som det kan ju faktiskt ta bara några veckor ibland. Mm. Och jag tänker nu att det vi som människor och medborgare ska göra, jag tycker vi ska så här, göra manifestationer och demonstrera. Vi måste visa för våra politiker att vi vill att de ska ändra politik. Därför att politiker kommer inte våga förändra människors levnadsstandard om de inte känner att de har mandat liksom underifrån att göra det. Jag skulle vilja... Och det känner jag att det skulle jag. Om någon säger åt mig, packa väskan och åk till Katowice till det här stora mötet i december. Det är ett säkert stort klimatmöte. Då åker jag dit. En med tåg. Jag tror fler vill åka dit. Jag tycker du sa något mycket viktigt där, att det måste liksom vara lustfyllt. Ja. Och då tycker jag man kan vända på det här apropå din återkommande fråga. Vi kan inte göra så mycket om det blir en konflikt mellan Nordkorea, USA eller Iran eller Sydsudan just nu. Många andra måste jobba politiskt med det. Men det vi kan göra nu, det är att delta i kampen mot klimatförsämringen. Där kan du mobilisera dig själv. Du kan göra någonting åt den frågan. Faktiskt, det är en av de stora globala frågorna som vi alla har ett ansvar för. Det är bra. Ja, men det var bra. Jag kom på det när du sa det, att vi får inte bli så bara trycka ner och handlingsförlagning. Utan du måste känna att, nej men herregud, här kan jag bidra. Kan vi inte få en sån attityd? Ja. Måste man flyga mellan Stockholm och Göteborg? Nej. Men jag tror också att om man lyfter människor i fattigdom så kommer också fattiga människor inte behöva tänka kortsiktigt. Nej, helt rätt. Utan då kan man också börja tänka långsiktigt och göra bättre val. Ja. Men då måste man också ges förutsättningar. Så det handlar inte bara om att en enskild individ ska börja återanvända sina PET-flaskor. Utan det handlar ju också om att kunna lyfta de människorna. Men där finns en fråga som du sa att det händer nu när jag sa att det var framtiden. Mm. Och det kan jag säga att det är alldeles rätt. Jag kom från Vietnam för 2 år sedan och helt skakad av att åka i Mekongdeltat. Mm. Där har vattennivån i Mekongdeltat sänkts nu. Precis. Och på grund av dammbyggen runt om tror jag rätt mycket. Mm. Och det har lett till att havsnivåhöjningen nu börjar komma i precis samma nivå som Mekongdeltat. Och saltvattnet kommer in i Mekongdeltat. Mm. Och vad som händer är att fisket dör ut. Det var ett sötvattensfiske. Mm. Men ännu värre är att marken är så porös att saltvattnet går in i marken och risfälten blir bruna. Mm. Och korna och kossorna, alla kreatur blir sjuka. Mm. Och farmerna kan inte bära sig. Och unga männen i farmarfamiljerna går till städerna. Precis. Så det har redan börjat nu. Precis. Och det är ju någonting som kopplat till en annan fråga som du och jag talar om häromdagen.
Flyktingar. Nämligen flyktingarna. Det är ju 10 miljoner flyktingar som flyr nu på grund av miljöproblem. Precis. Och det här skapar ju också krig. Och man ser ju samma utveckling i till exempel södra Afrika, om du tar Botswana och Okavango-deltat och hur den tillrinningen ser ut. Lake Chad. 10% kvar av vattnet. Precis. Men om man skulle säga till Marie att man skulle göra en pjäs om det här, skulle folk komma och sätta sig där och vilja se en pjäs som klimatet. Bra, naturligtvis, man måste ju hitta då det här sättet. Men det måste väl finnas någon författare som är intresserad av. Det kommer säkert att gå. Kärnkraften till exempel. Det var ju massor med pjäser om och så vidare. Så det tror jag absolut. Men det gäller ju att få det attraktivt också. Att vilja titta. Ja, men du kan. Så jag säger start till mötet nästa gång. Ja. Men man kan ju säga nu att ni har ju också i tidningen påbörjat någonting som ändå ser ut att engagera läsarna. För ibland hör man att hur förmedlar man det här utan att man bara känner att det här är för stort. Tvärtom, det är ju jättemycket. Eftersom man nu kan mäta läsningar i alla fall digitalt, så ser man att intresset är otroligt stort. Och just, jag tror också att människor famlar efter lots. Hur ska vi göra? Ja. Säg till mig hur jag ska göra så gör jag det. Skaffa oss en regering först så kanske vi kan bli lotsade in kan i någonting. Det vore väl bra om vi fick, eller hur? Ja, sätta dem under press att vara aktiva i den här frågan. Jag hade tänkt att vi skulle hinna med flyktingfrågan, men den här frågan är så stor så att det var bra att vi avhandlade den. För i spåren så kommer det bli enormt många klimatflyktingar som kommer. Ja, det kan växa upp mot 200 miljoner år 2050. Och det innebär att vi måste liksom vänja oss vid en värld där vi har flyktingrörelser och migration. Och vi måste finna metoder att hantera detta politiskt så att vi inte ser detta som ett jättelikt problem, vilket för många det är naturligtvis på kort sikt. Men alltså också är en möjlighet för oss att hantera detta och skapa samhällen av mångfald. Och där man också ser något som ofta är försummat, nämligen att flyktingar och migranter tillför ekonomiskt, socialt och i form av mångfald väldigt mycket till samhällena. Den attitydförändringen måste ske parallellt med att detta sker så att inte den stora rädslan drabbar detta och att vi delar in människor via dem. Vi har tillräckligt mycket med polarisering. Vi ska ta upp den frågan nästa gång. Vi bjuder in dig lite senare så får vi prata om flyktingar. Det var just ett problem. Ja. Ja. Tack för att ni kom hit. Tack.